9-1 seger mot AIK, berätta lite. Ja, stabil första period tycker jag som lägger grunden till det här. Vi visar att vi tar matchen seriöst, vi är framåtlutade och vill göra mål i första perioden och det lägger en bra grund som sagt. Och sen så tycker jag vi är tillräckligt proffsiga idag, även om jag tror att folk vill ha mer i slutändan. Så nej, det var en skön trepoängare, ser vi fram emot tisdag här i kuppen. Men hur stort styrkebesked var det här? Alltså, det är klart att det är stabilt liksom. Vi släpper in ett mål bakåt och har väl ganska bra koll ändå tycker jag på deras försök till anfallsspel. Det tycker vi ska ta med oss den här matchen. Och sen så att vi ändå hittar farliga ytor att göra mål på och så vidare. Men jag tycker man ska vara försiktig med att liksom dra för stora växlar av den här matchen. Vi ser fram emot fler matcher. Och du fortsätter producera med lagkaptensbindeln runt armen? Ja, just det. Nej, men det är kul. Fortsätter att spela fint i den femma jag är med nu. Det är ju otroligt bra spel i vanlighetsspelare, så det är löjligt. Men det är jättekul. Och det känns som vi vann lika stort utanför plan. Vad säger man om Red Eagles? Ja, men de är ju överallt. Vi är så bortskämda. Hur många är de idag? Typ 15-20 pers liksom. Man blir alltid varm i hjärtat. Och jag ser fram emot många, många fler stunder med dem i år. Närmast då, som du var inne på, tisdag, Mullsjö borta, hatmotståndet. Ja, jag lyckades ju säga det här senast. Så är det. Men vi ska gå vidare i kuppen. Och det ska bli fint att åka till Nyhemshallen. Vad tror du blir för matchbild? Ja, men de måste ju ändå känna lite bittert från förra segern vi tog. Så jag tror de kommer vilja stöka till det lite när det är så avgörande 60 minuter bara som gäller liksom, och ingen mer än så. Så de kommer nog vilja göra mycket.